Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Ja, idag är det plusgrader. Isen håller på att försvinna i min damm. Regnet hänger i luften, men det är riktigt skönt väder. Jag hade ju tänkt att jag skulle göra en rolig sak på isen i dammen, men det slipper jag ju nu. Där är lite is kvar tror jag, men det är inte mycket. Vi kollar. Det kan faktiskt verka som att det vattnet har kommit i tillägg. Att det inte är smältvatten. Jag skulle tro att det närmar sig 1 meter på det djupaste. Och tanken var ju att gå ut där och såga hål med motorsågen och ta reda på det. Ja, jag har stövlar. Men jag har inte lust att trilla på rumpan och bli dyngsur. Det har jag inte. Men kanske jag gör det ändå. För det hade varit lite roligt att checka. För det är det absolut lättaste sättet att kontrollera djupet, va? Såga ett hål med motorsågen, lyfta upp det eller trycka ner det och så stoppa ner något och mäta. Men jag gör det senare idag för att om det är så att jag trillar, för det är jättehalt, så blir jag dyngsur och då får jag åka hem. Nu ska jag bygga en liten gjutform och gjuta fundament till min fyr. Jag ska testa lite nya maskiner. Ryobi 36 volt borstlös motorsåg. Hur coolt är inte det? Här i svärdet har vi justeringen som aktiveras utav denna ratten. Så man måste ju ha ett sånt här svärd, annars fungerar det inte. Sätter vi på kedjan. Och här är ju en liten illustration på hur kedjan ska sitta. Lägger man den där och så på med den. Så kan man spänna upp lite grann, så. Och ibland är det ett hål de ska in i, men det ska inte denna, utan där har vi en styrpinne som ska ner där. Så innan man drar åt så drar man till där. Och sen får man efterjustera. Så. Det är ju ren glädje, va? Det är helt fantastiskt. Jag kommer inte använda så mycket bensinsåg längre nu när jag har denna här. Det är inte aktuellt. Först och främst så ska man ju få igång dem. Man måste ha massa bensin. De låter mycket. Man luktar rök. Denna här är helt makalös. Fantastisk såg. Jag kan definitivt rekommendera en sån. Det kan jag. Så har ni inte köpt julklapp eller inte önskat er än, så skynda er. Denna är kanon. Och sen har de ju fler grejer som går på 36 volt. Jag har lite annat godis i garaget som jag ska visa er sen. Men... där är kraft alltså. Riktigt bra med kraft. Så här tänker jag mig fundamentet. Så här ska fyren stå och framför där kommer huset sen. Nu ska jag gräva ner denna lite så den inte rinner åt sidan. Och så behöver det inte vara riktigt så högt. Det är bättre att det ligger ner i backen och är förankrat där. Att här var stenar, det visste jag. Men tjälen, den hade jag inte en tanke på. Så jag får gå på lite med yxa och spett och så ser vi löser det. Ju renare stenen är, ju bättre fäster det. Ja, det blev totalt 6 säckar. Men jag kunde lätt haft 4 till. Men jag tror detta ska räcka i och med att de stora stenarna också fungerar som fundament. Det är kanske lite torrt det här bruket. Och sen vill jag ju ha en slät yta. Nu försöker jag bara få det till att liksom sätta sig och få bort eventuella luftbubblor. Gravitationen brukar ju se till så att det flyter ut av sig själv, men är det för tjockt så gör det inte det. Och jag har inget vattenpass här just nu. Men skulle min fyr luta så får jag bara skimsa upp dem. Sådär, då tror jag detta blir riktigt bra. Ska det få härda några dygn. Och så i mellandagarna så tror jag att jag kan plocka bort den formen och så är det klart. Men fyren är inte helt klar. Jag pratade ju om att jag skulle sätta vindkraftverk i den. För jag har nämligen en jättefin svängkrans som jag fick av en kille, minns inte vad han heter. Tittar du, sorry, jag är kast på namn. Som jag tänkte använda där. Men den är lite synd att använda till det. Så jag ångrar mig lite. För jag vill ju bygga en vindmölla också. Och den är mycket bättre att spara till det projektet. Så det blir kanske inget vindkraftverk i fyren. Men den kommer att bli cool oavsett. Och nu kan vi ju se här att det är mindre avstånd upp till kanten där än vad det är där. Och det är för att den här formen, den står ju inte rakt. Men betongen flyter ut rakt. Så det är lodlinjen. Så, nu ska jag starta bilen så den är varm och god. Och när den är varm så ska jag gå ut och kolla isen. Och om jag trillar och blir blöt så kommer jag bli iskall. Då kan jag gå in och värma mig i bilen. Sen ska jag köra bort till Karsten, dyrsgarage. Han bor en liten bit härifrån. För han undrar om vi skulle göra en sak tillsammans. Så får vi se vad det blir. Ja. Nu är det väldigt viktigt att göra rent alla saker efter man har haft cement i dem. För att det är nästan omöjligt att få bort sen. Så det lönar sig att ta och tvätta det innan det ställer. Ni har säkert sett folk som borrar hål i en trästock. Uppifrån och ner och så in från sidan. Och så tänder man fyr och så börjar det brinna jättehäftigt. För det är ju så att värmen vill ju upp. Och då fungerar det som en skorsten, det långa hålet som går igenom hela stocken. Och när man får ett drag där så blir det ju ett självsug. Och då blir det ju precis som man står och blåser på en eld kontinuerligt. Så då blir där ett sug. Precis som hemma när man sätter fyr i brasan så brinner det jättedåligt tills att skorstenen blir varm och då jäklar drar det på. Samma effekt får man i en sån. Och ni har också sett såna här, vad heter de? Rocket stove eller raketstove. Ja, det är ju kamin. Raketkamin. Jag ska bygga en sån men jag har inte hunnit än. Så det blir lite av samma princip. Och jag har bara sett att folk gör det på torrt trä. Men eftersom det blir så himla varmt fungerar det på blött trä. Det ska jag testa nu. Det gick ju hur bra som helst. Den är ju grymt stark den här maskinen alltså. Vi bara se om vi har... Se! Men om man nu ska göra det som en rocket stove så ska det faktiskt vara ett hål till där. Och det är där de kör in bränslet. Ska vi prova det? Det glöder ju där nere, det gör ju det. Vi ser här om vi kan stoppa in lite bränsle här. Så. Tändvätska. Ja. Nu ser vi det ryker mycket. Det är ju fukten i träet som försvinner nu. Så nu ska vi bara få ut fukten där det ska brinna. Så pass mycket så att det klarar att torka upp träet och ta fyr. Sen ska man inte leka med eld, va? Tändvätska, det är inte jättefarligt. Det brinner inte så häftigt. Och det är meningen. Annars hade det hänt explosioner när folk eldar i grillarna på sommarna, va? Men det som är farligast med tändvätska är väl egentligen om man sprutar det på något varmt så det står och ångar. utan att det brinner. För då bildas brandfarlig gas eller brandfarliga ångor. De kan ta sig och då blir man chockerad. Men när man har en eld och sprutar på den så bara brinner det mer. Och det brinner inte in i flaskan så den exploderar inte. Det är inte acetylen, det är inte det. Ja, nu ser det faktiskt ut som det funkar av sig själv. Nej, där slocknade den. Ja, där kommer han igen. Ja. Ja, nu börjar det bli mörkt. Jag ska se om jag hinner ner och gå och kolla isen. Men jag ska ta och bygga en sån här rocket stove. Det ska jag göra. Så ska vi testa det. Ja. Jag sa jag skulle bygga en pelletsbrännare, men ja, man kan ju elda med pellets i en sån också. Men jag har ju massa gratis ved här. Varför ska jag hålla på med pellets? Men det var ju också en tanke på er som inte har tillgång till ved. Ni kanske vill ha pellets. Så att, jag gör det nog i alla fall. Ja. Oavsett hur det går med isen här så får ni ha det riktigt bra. Tack för att ni kollar på min kanal. Så hörs vi snart igen. Skittig! Jag skulle ju sågat ett hål bara för att. Ja, nu läcker min stövel. Här har vi Clear Eyes. Den är fin alltså. Den är riktigt, riktigt fin. Blev det lite smuts på den, men ja, vad är den? 7-8 centimeter.